och välkomna. Idag ska jag prata om containrar, microservices och DevOps. Jag kommer inte gå så mycket in på djupet i det, utan jag kommer egentligen skrapa lite på ytan, berätta vad det är, ge lite exempel och hur det fungerar och så där. Magnus Persson heter jag. Jag jobbar som utvecklare på SciGate, framförallt med våra cloud-tjänster. Jag håller på mycket med containrar, Docker, Kubernetes och sånt där på fritiden och i arbetet. Kodar mycket programspråk och spelutvecklar på fritiden, vilket ni kommer få se i mitt lilla live-demo sen. Jag tänker att vi börjar direkt med lite hoppar in i containrar och berätta lite hur det fungerar. Och det är lite hur det allokerar CPU och minne i kärnan. Och det är lite former som man behöver ha koll på. Och då är det allokerat RAM till exempel från operativsystemet. Nej, jag skojar bara. Så här djupt ska vi inte gå. Utan det här är dagens agenda. Först ska jag gå igenom lite historik. Vart vi har varit och vart vi är idag. Vad är containrar? Vad kan man använda dem till? Vad är microservices? Ge lite exempel på det. Och vad är DevOps? Sen kommer jag visa ett live-demo som sagt, som binder ihop alla de här begreppen och visar hur det faktiskt kan användas. Och till sist tänkte jag att vi tar eventuella frågor då. Det här är demot. Den här bilden kommer vi återkomma till i slutet sen. Men det här är demot som jag kommer visa sen. Det är ett multiplayer-spel som jag byggt i HTML5 som körs i webbläsaren. Där många spelare kan spela samtidigt. Och har då en infrastruktur som bygger på microservices, containrar och ett DevOps-flöde då. Men vi återkommer till den bilden lite senare. Lite historik runt det här då. Från början så hade man ju hårdvara. Man körde sitt operativsystem, sin mjukvara på det. Sen har vi kommit över till virtuella maskiner. Man har en hypervisor, typ VMware, Hyper-V eller liknande. Och därpå kör vi flera olika operativsystem bredvid varandra. Sen har vi kommit till containrar. Då kör man en containermotor i ett operativsystem som kan köras på en virtuell maskin eller på hårdvara. Och på den här containermotorn kan man köra många instanser av containrar. Och efter det har vi kommit nu till Function as a Service, som egentligen är ännu mindre beståndsdel, där vi egentligen bara exekverar en funktion i molnet till exempel. Men vilka är det som använder sådana här tjänster då? Microservices, DevOps och containrar. För att nämna några stora, så är till exempel Netflix, Amazon, eBay, Uber, Google, Facebook. Och alla de här har storskaliga uppsättningar av det här. Men det är inte bara de som använder det. Det är såklart många mindre som kör det här också. Men just för att nämna de här, för att alla de här bidrar väldigt mycket till open source-världen. Så väldigt mycket av det de utvecklar lägger de upp på GitHub som man kan använda själv. Netflix är ju väldigt stora som sagt. De deployar ungefär 3 miljoner nya containrar i veckan. De gör flera tusen nya live deploys om dagen. Uber till exempel, de kör flera tusen databaser i containrar. Och Google, de har sina ramverk som Kubernetes och sånt som de bidrar mycket mer till open source-världen. Netflix bloggar väldigt också om hur de använder och hur de nyttjar DevOps, microservices och containrar. Så de kan vara ganska intressant att läsa om man vill sätta sig in i hur de löser problem och sånt. Men vad är det då för skillnad på en container och en virtuell maskin? En virtuell maskin, den kör på en hårdvara. En hypervisor används. Och en hypervisor är en operativsystem som i sin tur kan köra andra operativsystem över sig då. Och det kan ju vara Linux, Windows eller annat som ni kör bredvid varandra. I operativsystemet kör man mjukvaran, sin applikation. Om man kollar på containersidan istället så kan man köra som jag nämnde på hårdvara eller på en hypervisor. Så man kan köra en virtuell och ett virtuellt operativsystem om man säger så. Och i operativsystemet kan man köra en containermotor. Containermotorn, en vanlig då är Docker till exempel. Det är en av de vanligaste som säkert ni har hört talas om. Men det finns många fler. Containermotorn då exekverar och hanterar många av de här containrarna på sen. Och i operativsystemet utesluter det inte att man bara kör containermotor, utan man kan köra annan mjukvara också då bredvid. Skillnaden här, den största skillnaden är egentligen uppstarten då på en container mot en virtuell maskin. En virtuell maskin måste liksom initiera drivrutiner. Den måste sätta upp massa saker. Det kan vara pass-through mot hårdvaran. Medan en
container. Den exekverar, har en delad kärna med underliggande operativsystem och kan då spinnas upp väldigt snabbt. För det enda det handlar om är att karva ut resurser ur det underliggande operativsystemet i form av RAM och CPU och disk. Och som jag nämnde finns det många containermotorer. För att nämna några så finns det Docker då, som sagt, som är den vanligaste. CoreOS har sin Rocket. Mesosphere har en egen. AppSera har en egen. Men det som är gemensamt för de här är att alla har stöd för Docker. Vad man kan köra i en container då? Man kan köra egentligen vad som helst. Man kan köra Java, så du kan köra Minecraft-server om du känner för det. Ursäkta? Ja. Softgrid känner jag inte igen. Ja, det känner jag inte än faktiskt. Ja, men så är det ju. Rasar operativsystemet under så är det ju, går ju containrarna ner. Och det kommer vi till sen lite hur man löser sådana delar då. Men man kan köra mycket mer. Man kan köra continuous integration-verktyg i form av Jenkins. Man kan köra Prometheus för övervakning. Man kan köra meddelandekör, RabbitMQ, webbservrar, Apache Nginx. Man kan köra olika skriptspråk. Ruby, Perl, Python. Man kan köra sina applikationer som är skrivna i C++, kompilerade. Golang eller vad som helst. Och man kan köra det här egentligen på Linux, Windows och även hjälpligt i OS X. Så här ser det ut i Dockerflödet då, för just för att Docker används mest egentligen. Det är det mest förekommande containermotorn och så. De flesta, eller alla egentligen av de här containermotorerna har ett interface, ett CLI eller ett GUI där man kan exekvera kommandon som då gör olika saker. Tittar man på Dockers flöde här så bygger man baserat på en Docker-fil som jag ska visa snart som är en specifikation på hur en container-image ska se ut. Och en image, det är, man kan se det lite som en grovt som en ISO-fil. Den innehåller allt du ska ha för att köra containern. Det kan vara din applikation, det kan vara systemkommandon och det kan vara allt möjligt egentligen. Och den här imagen sen skapar man en container ifrån, en eller flera av. Så det man gör, man använder sin Dockerfil, man spesar upp vad man ska ha i den här imagen. Och sen bygger man den. Och då kan man hämta en basimage som man baserar den här imagen på. Till exempel en Linux-distribution. Man kan basera den på en Ubuntu, en Debian eller något. Och vilket man hämtar då från ett registry. Och ett registry är egentligen som ett bibliotek, fast istället för böcker så är det imager. Och det finns både privata och publika registries. Till exempel det största registret som är publikt är ju Docker Hub. Och där kan man då hämta ner sina basimager. Och det finns även imager som är gjorda med färdiga applikationer installerade. Till exempel Nginx har en färdig, det finns en för Redis eller ja, för Ubuntu eller andra Linux-distributioner då. Men det man gör är att man bygger den här baserat på sin Docker-fil. Man får en image som man sedan skapar en container på. Och en Docker-fil ser ut så här. Man kan se det som en del av det man brukar kalla infrastruktur som kod. Man spesar upp hur ens miljö ska se ut. Och i det här fallet så här, den här exempelfilen är för mitt demo sen. Det är min spelserver. Som baserar sig från basimagen Node, Alpine. Och i det här fallet så är det spelservern gjord i Node.js, alltså JavaScript på serversidan. Så den använder sig av basimagen som ligger på Docker Hub från Node-projektet själva som de har skapat. Och den bygger då på en tag som är Alpine, vilket är en liten lättviktig Linux-distribution som innehåller väldigt liten, väldigt liten i storlek. Och det jag gör sen är egentligen att jag skapar en katalog. Jag säger vart jag ska vara, att jag ska vara i den katalogen. Och jag lägger till min katalog som jag kallar dist, som är min distribution av min kod. Och den lägger jag i den här imagen i
Bad Santa som det heter, som spelet heter. Och det som händer egentligen när man bygger det här, det är att han startar en container och gör alla de här kommandorna. Sen här kan man utföra, med run kan man utföra olika, man kan göra en apt get update, apt get install vget om man vill det. Så det går att utföra många kommandon där. I mitt fall så kör jag egentligen bara kommandon som hämtar hem alla dependencies för mitt skript eller min server då. Och det sista man gör är att man säger vilken port som min spelserver ska lyssna på. I det här fallet port 80. Och sen säger jag vilket kommando som ska exekveras när man startar containern baserat på den här imagen då. Så det som händer är att när man startar en container baserat på imagen så kommer det här kommandot npm start köras. Vilket automatiskt då startar min spelserver så fort jag skapar en container. Om man vill ha lite mer automation då runt det här, då finns det ganska många såna här verktyg eller system att använda. För att nämna några finns det Docker Swarm som är från Docker-projektet själva. Vi har Red Hat's OpenShift. Vi har Kubernetes från Google. Och det de har gemensamt är att de skapar ett kluster där container kan köras på. Master, olika worker-noder. Och det man får här nu då, det är att man får skalbarhet. Man kan skala mellan noder. Man kan skala i många instanser av samma container. Om en nod går ner, som vi pratade förut där, om ett operativsystem kraschar, ja, då flyttas de här containerna till en annan worker-nod som är uppe ändå. Man får hjälp med skalning, autoskalning. Det kan vara så att man har, i de här systemen finns det möjlighet att lyssna på hur mycket CPU som faktiskt används i en container. Och om den går över en viss threshold som jag sätter, så kan man skala upp med fler instanser av samma container då, som automatiskt tas hand om med hjälp av lastbalanserare och sånt som finns med i de här systemen. Man får även med övervakning. Man får hjälp av att samla ihop loggar från alla de här containerna som körs. Man får hjälp med nätverk. Så man kan ha så kallade overlay-nätverk. Man kan se det som ett VLAN mellan containerar. Så man kan säga att en backend-container ska bara få prata med en databas-container till exempel. Sen får man även hjälp med så kallade secrets. Secrets, det är, man kan säga att det är som ett kassaskåp där man sparar krypterad data. Och det kan vara databaslösenord, det kan vara privata nycklar och sånt som de här containerna behöver kunna läsa ut då, när de kör. Och det är ju som sagt också det här för att secrets är till för att man vill ju liksom inte bygga in känslig data i de här imagerna. Utan det vill man ju att containern när den kör ska få tillgång till. Så när man lägger upp en secret här så kommer imagen vara skapad på det sättet att han ska läsa av en till exempel miljövariabel eller en fil som skapas upp i en katalog då, när containern startar. Så det finns liksom, då har man sett till att det inte finns någon känslig data i själva imagen då. Men det kommer till säkerhet då i container. Vad är det man ska tänka på? Ja, det är lite som att tänka på när man håller på med vilken server som helst. Virtuell maskin eller en hårdvaruserver. Man gäller att kolla vilka portar exponerar jag. Gäller bara att se till att den porten min applikation faktiskt använder är exponerad. Eller det jag faktiskt bara behöver. Använda nätverk mellan containrar. Sådana här overlay-nätverk som jag nämnde. Ifall det hjälper till att isolera då tjänster som ska prata med varandra. Exekvera inte som root. Att bygga en Dockerfil som inte jag hade gjort förut. Att köra som en användare och inte som root. Vilket gör det svårare då. Om applikationen blir angripen eller någonting så kommer den angriparen inte in som root i containern. För det man behöver tänka på är ju att fortfarande så är det en delad miljö med samma kärna som ligger under. Då. Så det gäller att inte de kan bryta sig ur en container. Så det gäller att minimera attackvektorer. Och det är ju egentligen att lägg inte till sånt i din image som du inte kommer att använda. Se till att inte installera kanske en SSO-server om du inte behöver det. Installera inte systemkommandon som du aldrig kommer att använda. Sen kan man skapa så kallade säkerhetsprofiler. Det har ni säkert hört talas om till exempel AppArmor eller SecComp. Och det är ett sätt att isolera en applikation att bara få köra vissa systemkommandon
som applikationen behöver och inte några andra. Då finns det lite hjälpmedel för det. Man kan köra till exempel Bane som skapar de här AppArmor-profilerna automatiskt genom att lyssna på din applikation, vilka systemkommandon faktiskt nyttjar. Så kan man skapa en sån profil baserat på det och använda på sin container. Då. Och hur kan man lita på att de här imagerna till exempel är verkligen personen som ligger bakom har skapat dem? Är det verkligen rätt person som har skapat dem? Och så? Då kan man signera dem med nycklar. Så man kan garantera att en image som är skapad som jag vill använda mig av, en basimage till exempel, är den personen jag litar på som har skapat. Och det kommer ju lite till det här också att hur kan jag lita på att det inte finns trojaner, malware, virus och annat i de här imagerna jag vill använda mig av. Då finns det verktyg som kan scanna igenom en image. Till exempel CoreOS har skapat ett verktyg som heter Claire som man då kan bygga in i sitt automationsflöde till exempel. Så man kan scanna igenom sina imager när man använder dem innan man tar dem i bruk. Då. Sen gäller det att resursbegränsa också. Se till att sin container bara får nyttja så mycket resurser som den faktiskt behöver. Sätta in resursbegränsning på CPU, på minne. Se till att den inte kan bara, ja, låt säga att den börjar äta upp minnet så ska den ha en begränsning där då. Samma med CPU. Och använda secret som sagt. Använda det så mycket som möjligt. Bygg inte in några känsliga uppgifter i en image. Sen när man bygger sin image så är default-läget för Docker till exempel det är att ta med allting i katalogen du lägger in i din image. Och där kanske du har loggfiler, där kanske du har testkonfigurationsfiler med databaslösenord och sånt. Och då gäller det att använda en så kallad Docker-ignore. Och de som håller på med Git till exempel för versionshantering känner igen det här med en Git-ignore. Där man lägger in de filerna eller de filändelser som inte ska byggas med i sin image. Så det kan man utesluta konfigurationsfiler och loggfiler och annat som man inte vill ha med dem. Kommer över lite på microservices som ofta använder sig av containrar. Den här bilden kanske inte gör sig helt rättvis men jag tycker den var lite rolig för att visa skillnaden på en monolitisk applikation och microservices. Då. Och en monolitisk applikation det är egentligen en applikation som man kan, för att göra enkelt, då, man kan säga att det är en binär som har all funktionalitet i samma binär. Då. Medan microservices är en uppdelad monolitisk applikation där varje funktion i ens applikation är en egen modul. De här modulerna är löst kopplade med hjälp av API-er. Det kan vara till exempel REST-API-er, SOAP-API-er eller några andra proprietära API-er. Meddelandeköer kan användas, till exempel RabbitMQ. Och det som är väldigt trevligt här är att när man bygger en monolitisk applikation så får man ju använda samma programspråk. Men tittar vi på en microservice-modul så kan vi använda olika programspråk per modul. Och det finns en hel del problem och sånt som medförs när man går över från en monolitisk applikation till en microservice. Och det finns en hel del designmönster då, som redan är specifierade som man kan ta hjälp av. Ett exempel på en microservice. Det skulle kunna vara det här. Att man har en frontend, det kan vara en webbapp eller mobilapp, som ska låter användare registrera sig, skapa konton. För att sedan ladda upp bilder som ska konverteras från ett format till ett annat. Då kan vi till exempel ha en modul som en webbapp skriven i Ruby. Som presenterar en webbsida där användarna kan skapa konton och ladda upp bilder. Vi kan ha en mobilapp som är skriven i Java för Android. Vi kan ha en backend som är skriven i Go. Som tar emot alla requests. Och routar vidare till rätt ställe. Där vi har en användarhanterare. Kan vara skriven i Ruby. Som då går mot en databas, till exempel MySQL. Vi har en bildhanterare som tar emot alla bilduppladdningar och lägger in till exempel en objektlagringsburk med, ja, det kan vara Ceph till exempel då, som har det. Och lägger upp ett meddelande i en meddelandekö, till exempel RabbitMQ. Där vi har en bildkonverterare som läser av den här kön och konverterar bilderna. Det som är väldigt trevligt med en sån här struktur det är att man kan ju se att vissa ställen kan bli en flaskhals. Till exempel bildkonverteraren. Den kräver väldigt mycket CPU. Det kanske är bra, den kanske inte orkar läsa av meddelandekön tillräckligt fort. Så att det blir en dålig upplevelse för användarna. Då
Då kan man skala upp den så man har flera instanser av den här bildkonverteraren som läser av den här meddelandekön hela tiden. Då. Samtidigt så är det väldigt trevligt att man har modulärt i form av att bildkonverteraren, den använder väldigt mycket CPU, den är CPU-bunden. Där kan vi lägga de modulerna, eller de instanserna, kan vi lägga då på hårdvara som har kraftig CPU. Medan bildhanteraren, den kanske behöver mer diskaccess, bättre, snabbare disk. Då kan vi lägga de modulerna att köra på hårdvara som har bra diskar. Vi kan även få stöd för så kallade rolling upgrades. Det innebär att vi kan uppdatera den här bildkonverteraren under tiden den kör. Eftersom vi har många instanser av den så kan vi byta ut en efter en. Så länge vi inte bryter något API så kan vi uppdatera en ny version medan de som fortfarande ligger kvar arbetar av kön. Det gör ju även också att man kan, till exempel skulle vi kunna byta ut vår webbapp. Om vi har många instanser av den kan vi skriva om hela webbappen i ett helt nytt programspråk. Så länge vi inte ändrar API:erna bakåt eller någonting så kan vi ju byta ut den helt och hållet utan att det märks för användaren. Vad är det för fördelar med microservices då? Det blir en tydlig uppdelning av funktionalitet. Varje modul har sitt specifika område som den ska vara bra på. Vi får skalning per funktionalitet. Vi kan skala där vi ser att det är en flaskhals. Om vi jämför mot en monolitisk applikation där vi kanske inte ser exakt vilken funktion som är problemet utan där kanske vi behöver skala upp dem med serverkapacitet för att hantera den här binärblobben som drar CPU till exempel. Och det blir som sagt enklare att byta ut och uppdatera moduler då. Och vi får stöd för rullande uppdateringar där vi även kan göra rollbacks. Om vi till exempel uppdaterar den här bildkonverteraren till en ny version och märker att ja, men vi testar med två instanser men de kanske visar dålig prestanda, ja, då kan vi göra en rollback till den gamla versionen. Så länge vi inte bryter en API så är det liksom inga problem. Det blir enklare att testa på modulnivå. Vi får funktionaliteten utbruten från den här monolitiska applikationen. Så det blir mindre testområde egentligen då för att testa på. Och just att vi kan ha moduler på olika hårdvara beroende på vilken resurstyp som används mest. Då. Man får även bättre resursutnyttjande med en liten brasklapp. Egentligen att om vi kör det på en cloud-tjänst till exempel där vi betalar för till exempel exekverad tid, alltså CPU eller RAM så kan vi ju skala upp där vi behöver skala upp och då bara betala för den resurserna som vi lägger till. Och det kan ju vara så att vi har mer tryck på dagtid. Om vi tittar på det här exemplet förut med bildkonverteringen. Det är kanske många fler användare som på dagtid laddar upp bilder. Då kan vi skala upp just under den tiden. Men på natten så kanske ingen använder det nästan. Då kan vi skala ner till väldigt få av de här instanserna. Och då bara betala för det lilla vi använder på natten. Och det passar väldigt bra för DevOps som jag kommer in på lite senare. Det är just för att man har uppdelat i små moduler som man kan vara små team som hanterar. Men det finns ju lite nackdelar också då med microservices. Och för att nämna några så är informationsspridningen då mellan de här modulerna blir ju plötsligt lite svårare. Tidigare hade vi en monolitisk applikation där all information fanns på ett ställe. Nu plötsligt har vi det i många moduler som ska komma åt samma information. Nätverket blir mer centralt. Vi behöver plötsligt tänka på latency, bandbredd. Och vi behöver tänka på säkerhet i form av att hur skickar vi trafiken, är den krypterad eller inte. Även om det blir lättare kanske modultester så får vi svårare systemtest. För vi har ju plötsligt ett stort komplext system med nätverk emellan. Vi behöver ha koll på vad händer om nätverket går ner mellan moduler. Vad händer om vi plötsligt får latency eller bandbredden blir problem. Så finns det risk att man bygger så kallade nanoservices. Det är egentligen när man tar en funktion som är ganska lätt och så bygger man en modul för den som kräver underhåll, den kräver uppdateringar och sånt. Så den kostar mer att underhålla än vad den tillför.
Och det kan ju vara funktioner som man skulle kunna ha egentligen lägga med duplicerad kod i andra moduler. Det kanske är bättre i det här fallet än att bygga en egen modul för den här enkla tjänsten då. Man får lite mer avancerad övervakning. Du har som sagt nätverk plötsligt att ha koll på. Du har många moduler att ha koll på. Du har inte en övervakningspunkt längre. Det kan vara moduler som körs i olika geografiska delar av världen. Så du behöver ha koll på väldigt många övervakningspunkter mot tidigare. Konfigurationshantering. Det har ju lite med informationsspridningen att göra. Man kan ju lösa det då med så kallade secrets. Men det kräver ju fortfarande lite mer utveckling och ha koll på just hur man använder det då. Sen är det också det här med service discovery. Hur vet en modul vart de andra modulerna ska prata med finns? Det kanske finns massor av olika instanser. Det kanske finns olika versioner. Det är väldigt mycket det. Och då bör man implementera en service discovery. Det kanske inte är en nackdel, men det är ändå mer utvecklingstid som behövs. Ha koll på det. Och det är just för att kunna hur moduler ska kunna nå andra moduler och hur de når dit. Sen tänkte jag nämna lite function as a service. För det går ganska mycket ihop med microservices och det här med modultänket. Function as a service är relativt nytt. Det är egentligen ett sätt att exekvera funktioner i molnet, om vi nu ska säga så. Man kan använda sig av olika programspråk beroende på vad tjänsten har stöd för. Och det finns en del sådana här tjänster idag. Vi har Amazon Lambda. Vi har Microsoft Azure har stöd för det. De kallar det Functions. OpenFaaS finns. Det är en öppen källkodsmjukvara som man kan köra till exempel i Docker. Och Kubeless från Kubernetes-projektet från Google. Och det man kan göra här egentligen, man skapar en funktion. Man laddar upp den till molnet. Och anropar den vid behov. Och får tillbaka ett svar. Det man behöver tänka på är att den är stateless. Så att den kommer aldrig komma ihåg att du anropar den tidigare. Men det passar ju väldigt bra i det fallet vi har en bildkonverterare till exempel. Då kan vi skapa vår funktion som konverterar bilder. Och vi skickar upp funktionen i molnet till den här tjänsten. Och anropar varje gång vi behöver konvertera en bild. Och får tillbaka ett svar om en konverterad bild. Och har man då en cloud-tjänst där man betalar för exekverad tid. Då får du enormt granulär kostnadsfördelar genom att du har betalt bara för den tiden det tog att konvertera bilden. Och det här kan man ju använda då istället för att kanske bygga en sån här microservice-modul. Så kan man använda en function as a service för vissa delar. Och det här är ju väldigt skalbart också just för att de här tjänsterna tillåter dig att anropa de här funktionerna hur mycket du vill egentligen. Men här ska man använda microservices då? Ja, det är lite att se vad är det för problem vi löser med det. Och vad är det vi faktiskt inför. För det finns ju både för- och nackdelar som sagt. Men man kan ju också tänka sig att vissa delar kan vara en function as a service. Eller vissa delar kan vara en microservice. Man kan fortfarande ha kvar sin stora monolitiska applikation. Men där man ser att det är flaskhalsar kan man använda sig av sådana här tjänster då. Man kan använda sig av open source eller cloud-tjänster. Det finns ju både för- och nackdelar med det. Open source, väldigt liten initial kostnad, men du får underhålla det själv. Det gäller kanske svårt att få support. Du kanske har svårt med om det är en liten community runt det. Medan cloud-tjänster får du betala för då, löpande. Men du får hjälp med att underhålla, uppdatera, ha koll utan att egentligen tänka på själva infrastrukturen runt det. Sen är det också att tänka på det här med säkerhetsaspekterna. Plötsligt har vi ett nätverk mellan de här modulerna. Är den här datan jag skickar krypterad? Vart ligger den om jag använder cloud-tjänster? Den kanske förflyttas till olika delar av världen. Så vi vet kanske inte riktigt vart datan ligger. Det är mycket det att tänka på också. Då. Sen är det just det här med skalbehovet. Har man stora skalbehov så är ju microservice kanske något att titta på. Just för att du kan skala per funktion, per modul. Nu blir det ganska mycket korvstoppning. Känner jag. Alla sitter och somnar här. Jag vet precis vad ni tänker. Jag tror ni tänker så där. Eller hur? Kom till Tech Days för gratis öl, men allt jag fick var korvstoppning. Och jag har ju faktiskt lite swags också för den som är mest sugen på öl. Är det någon som är sugen på öl här? Där har vi en.
Hade vi någon här med? Det var en. Någon mer? Jag såg någon hand här. Du vill också ha. Nu har jag tyvärr inga mer, men sådär. Jag var stolt att gå runt och visa upp den där. Nu blir det lite mer korvstoppning. Nu ska jag tala lite om DevOps. Och vad det är för någonting. DevOps då, det är ganska mycket missförstånd runt det. Många företag och avdelningar har, de har utvecklare och de har driftspersonal. Och så får man höra, ja men vi kör DevOps. Det är vår grej, vi kör DevOps. Men egentligen är DevOps en metodik för att utveckla mjukvara. Och den består av 7 delar, ibland 8, men 7 mest väsentliga delar här. Det är planering, utveckling. Man bygger det man har kodat till exempel. Och man automatiskt testar det. Man paketerar det, distribuerar det och har konfigurationen som infrastruktur som kod. Och Dockerfile som jag visade förut, det är bara en del av det hela. Men man kan ha mycket annan så här infrastruktur som kod i form av du kan använda Ansible, Chef, Puppet för att konfigurera upp servrar. Du kan använda andra system som de här automationsverktygen som Kubernetes, OpenShift etc. Sen har du monitorering. När du väl gått live med din applikation, monitorera, se att den funkar, se vart flaskhalsar är, upptäcka buggar innan användarna själva gör det. Och det finns en uppsjö av öppen mjukvara och cloudtjänster för det här flödet egentligen. För varje del av det här flödet. Så man kan få väldigt mycket hjälp för att införa det här. Men det som är framförallt viktigt är att ha en så kallad automation hub eller ett continuous integration verktyg. Då har vi till exempel Jenkins som är väldigt vanligt använt. Vi har Microsoft Visual Studio Team Services. Och vart man kör det här, liksom vilken underliggande hårdvara eller om det är containrar, är det virtuella maskiner eller direkt på hårdvara, det spelar liksom inte så stor roll. Det är inget som bestämmer det. Så länge du har infrastruktur som kod. Att du har automatiserat flöde att sätta upp din miljö på. För har du ett automatiserat flöde att sätta upp hela din miljö på så kan du få en likadan testmiljö, stagingmiljö och som din produktionsmiljö. Så det är väldigt lätt att sätta upp de miljöerna om allt är konfigurerat. Det passar ju väldigt bra för små team. Så det är ju lite bra om man tänker Microsoft, eller nu är det Microsoft, microservices som jag nämnde förut, att det passar bra för DevOps. Då har vi här att vi kör det här flödet per modul. Så man kan köra igenom det här flödet och gå live med produkten kanske flera gånger om dagen. Om vi ska ta ett exempel som Netflix där. DevOps, när ska vi använda det då? Ja, det är lite beroende på vilken typ av produkt och tjänst man har. Jag pratade med en kille för ett tag sedan som jobbar på ett statligt företag där de hade en releasecykel på 2 år. Och det kanske inte är det här så jättepassande för om man tänker att vi går från kod till att gå live med koden eller applikationen. Men man kan ju använda delar av det. Man kan ju bygga upp ett så här continuous integration flöde där man checkar in kod. Man bygger den, man automatiskt testar den. Man kanske går, istället för att gå live med den, så går man ut på en testmiljö och kör systemtester automatiskt. Så man kan få väldigt mycket hjälp med hela flödet genom att använda sig av DevOps då. Det kräver lite bredare utvecklingskompetens. Det kan vara bra om alla i teamet är med i hela flödet. Ha koll på hur man sätter upp sin infrastruktur med hjälp av kod. Och samma sak här då. Ska man använda open source eller cloud-tjänster? Ja, det var ju som förut jag nämnde att det finns både för- och nackdelar med båda då. Men det finns som sagt enorm uppsjö att välja på. Man kan ju faktiskt använda DevOps också om man har små interna system som man utvecklar, som kanske en person. Då kan man ha ett flöde där man checkar in koden, den automatiskt testas och går live med den. Så man tjänar väldigt mycket tid på att slippa köra allt det där manuellt då. Nu tänkte jag köra ett live-demo om demogudarna vill vara med mig. Så det här är bilden jag visade förut då, med 3 maj. Nej. Nej, jävlar. Nej, jag skojar bara. Det här är ett live-demo jag kommer köra med. Jag kommer att ha 3 microservices. Jag kommer att ha en webbapp. Jag kommer att ha en backend. Och jag kommer att ha en spelserver.
De är skrivna lite olika programspråk. Webappen är Ruby on Rails. Och klienten som spelet är som kör i webbläsaren är skriven i JavaScript och HTML. Backenden är skriven i Ruby Sinatra, ett annat MVC-ramverk i Ruby. Och spelservern är skriven i Node.js. Jag kommer köra allt på en sån här automation-verktyg som heter Docker Swarm. Helst ska man ju köra allt det här på många noder och sånt då, men jag kommer köra allt på min laptop så jag har egentligen bara en masternod där jag kör allt på. För enkelhetens skull. Jag använder mig av Jenkins Pipelines. Och det är ett sätt att få ihop det här DevOps-flödet då. Som jag kommer visa sen i Jenkins hur det ser ut. Jag använder GitHub som är öppet källkodsarkiv med versionshantering för koden som jag skriver. Och jag har Weave Scope som är ett litet verktyg för att övervaka alla mina containrar och mina tjänster. Traffic.io har jag egentligen bara med för att den hanterar sticky sessions på webbsockets som jag behöver för min spelserver. Så det är liksom inte så mycket att titta på egentligen då. Men allting av de här tjänsterna, allt körs i containrar förutom MySQL-servern. Den körs lokalt bredvid. Så Registry körs i en egen container, Jenkins igen, Weave Scope igen, Traffic.io igen. Och webbappen, backend och gameservern är skalbara då. Så flödet här är att jag kodar i min favorit-editor, checkar in koden på GitHub. Jenkins läser av det här som just nu har en gång per minut och kollar om det har blivit någon förändring. Den skapar, kör testfall och sånt, går det bra? Så läggs den upp i ett privat imagen som byggs Dockerfil, från Dockerfilen. Byggs, läggs in i ett registry som är mitt privata registry. Så jag använder inte Docker Hub här. Och deployar sen från det registret på Docker Swarm. Så nu ska vi se då om jag får till det här med skärmarna lite här och var. Vi gör så här. Såklart när det är demo så ska det vara lite pyssel va. Där var det. Som vi har mirror displays här. Det där var ju snyggt. Är det den där burken som spökar eller ska vi? Nytt försök. Nu ser det lite bättre ut. Så det här är vad webbappen kommer presentera. Så det här är spelsidan som jag har då. Så det här användarna kommer in. Och det här är webbappen presenterar den här sidan. Och när man loggar in eller skapar konto så kommer det skickas till backenden som går mot databasen och skapar ett konto. Samma sak om man loggar in så går man mot backenden. Serverna kommer registrera in sig till backenden, presenteras på sidan. Och alla som har spelat kommer spelare kommer finnas här. Så jag ska bara starta en spelserver och se hur det ser ut. Så de har ju skapat ett konto här, Magnus. Så skickas en request till backenden att skapa ett nytt konto. Det är så när man spelar sen också kommer alla förändringar i spel, till exempel om man dör, om man dödar någon, så kommer det läggas in mot backenden som lagras i databasen då. Och jag visar överallt på från mina moduler här egentligen vilken container som serverar sidan i det här fallet. Och alla sådana här container har ett unikt ID. Så det här visar egentligen att det här ID är den container som servar den här klienten, min webbläsare nu då. Samma sak här nere kan vi se ett annat ID, det markerar där. Och det är egentligen ID på den container av backend-typen då, som skapade mitt användarkonto. Så om vi bara tittar hur det ser ut. Så ser det ut så här och där gick det, ja. Så kan man spela här då. Och här uppe längst upp till vänster kan man se ID på den containern som är spelservern i det här fallet då. Så det är den container som serverar mig, min klient, med den här spelservern. Så kan många andra spela runt här och skjuta varandra med snöbollar och nu försvann det. Det verkar vara väldigt stabilt det där. För att titta lite hur det funkar i bakom då. Så det här är ju liksom användarens syn på det hela. Om jag har Jenkins här, nu är jag nog utloggad. Så.
Här är Jenkins, det är Continuous Integration-verktyget jag använder för DevOps-flödet. Jag har mina microservices, jag har min backend, jag har min spelserver och jag har min webbapp. Här kan jag då bygga dem. Man kan se flödet. Och går vi in på till exempel webbappen här. Så laddar det snart. Här kan man se alla steg i mitt DevOps-flöde kan man säga som jag har lagt in. Då. Så jag har specificerat upp att blir en förändring så klonar repositoriet, alltså min källkod, hämtar källkoden. Bygg min Docker-image. Kör testfall på den genom att starta en container baserad på den imagen jag byggde. Kör testfall. Kör lite HTTP-test. Eftersom det är en webbapp vill jag se att den faktiskt gick igång. Och jag kan komma åt den. Gick det bra? Ja, då skapar vi, eller då pushar vi upp den här imagen vi byggde till mitt privata registry. Och om det går bra också så deployar vi till min Docker Swarm Stack. Och i slutet verifierar vi deployen att det gick faktiskt bra då, så att vi får den här sidan jag förväntar mig. Och då ska vi se om vi gör så här att vi skalar upp den här webbappen här nu till exempel. Nu ser ni inte så mycket så vi gör så här. Då kan man använda Docker här i tummen så inte blir så rörigt. Då har man egentligen, jag ska inte gå in så mycket på det med CLI-kommandon och sånt här nu, men Docker Service Scale Webapp. Webapp heter min tjänst då, som är min container för webappen. Och vi kan ju sätta till att vi säger att vi har två stycken. Det som händer är egentligen då att det blir en lastbalansering mellan de här två containerna. Så att om det kommer in andra användare på den här sidan för spelet så kan de bli servade av en annan container helt enkelt. Laddar jag om här nu så blir jag nog troligen servade samman. Nej, nu kom det en annan ID här. Så det är liksom två stycken nu då som servar. Och om vi vill se hela det här Continuous Integration-flödet, hela DevOps-flödet här. Så jag kan gå till min kod. Då får vi göra lite större där med så det syns kanske. Om vi vill ändra... Vi vill ändra till exempel här står Bad Santa. Om vi vill lägga till Hey Bad Santa där. Så kan jag gå in i koden. Sök upp det jag vill ändra och så ändrar vi till Hey Bad Santa. Det jag gör är egentligen att jag checkar in koden i min repository och säger updated text. Och pushar upp den här koden till GitHub. Så jag skickar upp den här förändringen nu då i en ny version av min kod till GitHub. Det som kommer hända då är att Jenkins kommer nu ligga och läsa av mitt kodrepository för pipelinen, för webbappen menar jag. Och kommer dra igång ett bygge så fort den ser en förändring. Nu har jag lagt in så den gör det en gång i minuten. Så det kan ju ta i värsta fall nästan en minut innan det sker någonting här. Under tiden kan jag visa om man... Låt säga att vi har högt tryck nu då på den här spelservern. Det är väldigt många spelare inne. Och det börjar bli så att de här spelarna som jag har, de börjar bli trötta. Då kan jag skala upp de här spelserverna till game server som den servicen heter. Jag kan lägga in tre stycken till exempel. Då startar de upp den som redan körde. Den fortsätter köra. Då går vi tillbaka till sidan. Så poppar de upp där. Då har de registrerat in sig till backenden. Och webbappen presenterar direkt vilka spelserver som finns. Det här är ju en väldigt enkelt demo så man skulle kunna tänka sig vad som helst där, att man får se hur många spelare som är inne per server. Användarna skulle kunna välja vilken server de vill gå in på och sånt där då. Just nu är det lastbalansering så den tar en random egentligen, round robin på vilken spelare den kommer in på då. Och ska vi se om det kommer igång. Så nu kör flödet här. Sen har jag hittat att det blir en förändring i mitt code repository. Ser updated text, en ny commit. Den kör tester. Och om allt detta går bra så kommer den pusha upp en ny image och deploya. Och eftersom jag har flera instanser här nu av min webbapp så kommer aldrig den här gå ner. Så även om jag laddar om den här nu under tiden som den uppdaterar sig. Så det som kan hända då är att den ena gången jag laddar om ser jag Bad Santa. Nästa gång ser jag Hey Bad Santa. Och laddar om igen så ser jag Bad Santa för att den kommer till olika instanser. Men till slut kommer alla instanser ha samma nya version då. Men sidan kommer aldrig vara nere utan jag kan... Ja, den går alltid att nå för användarna då. Ska vi se om den kommer igång. Ja. Under tiden kan vi kolla på det här övervakningsverktyget som jag har.
kommer ihåg vilken port jag kör på då. Många portar. Så här ser det ut. Det finns ganska många sådana här övervakningsverktyg att välja på, men det här är ganska, jag tycker det här är ganska bra, för man får en väldigt detaljerad överblick och syn på vart flaskhalsen kanske är på sina containrar och sina tjänster. Som vi har så här, så ser vi vilka tjänster vi har. Vi har min spelserver, lastbalanseraren, den här Traffic IO jag visade förut. Backenden har vi och vi har webbappen. Klicka på webbappen här nu så kan vi se vilka containrar som körs. Det kanske är svårt att se här nu, det är ganska litet, men man kan se att vi har två stycken containrar som körs. Och hur mycket last i CPU och hur mycket minne de använder. Man kan även se vilka processer som körs på dem. Så vi kan se att det är Ruby som används i den här. Man kan gå vidare in och titta exakt vilket kommando som exekveras när man startar upp den här webb eller den här containern. Och vilka processer som drar mest CPU och minne och sådär. Man kan även se exakt alla containrar som körs på sin Docker Swarm uppsättning. Här kan man se att man bygger nya och så kan man se att det poppar upp nya containrar här som egentligen bara är temporära under tiden man bygger sin image. Och det finns väldigt mycket att titta, jag tänker inte gå så mycket i detalj, men man kan se alla processer som körs i alla containrar och sånt där, så det finns hur mycket som helst att titta på. Om vi tittar här nu på Jenkins så är den färdig. Då har den deployat. Så uppdaterar vi den här sidan nu. Så står det hej Bad Santa. Då har vi gått ett helt DevOps-flöde bara genom att checka in min kodändring. Så jag har inte gjort någonting annat, så har sidan uppdaterat sig med den nya versionen. Och allt funkar som det ska som tidigare då. Och samma sak om vi skalar upp till exempel min backend här nu då. Vi kan sätta 5 stycken backend-containrar. Och sånt här som jag nämnde tidigare kan man använda sig av sådana här automationsverktyg för att autoskala baserat på hur mycket resurser en container använder. Så vi kan ju, man skulle kunna lägga in att CPUn används 90% i alla containrar. Ja, men lägg till en ny container då. Nu ser vi ju inte att det är många containrar här på sidan. Men så om vi skapar ett nytt konto här, Magnus 2. Tittar vi här nere så var den här containern som skapade mitt förra konto. Skapar en ny, så var det samma igen. Ja, det är typiskt när man gör demo. Men, ja, det. Jag skojar bara, så funkar det inte. Okej, tredje eller fjärde försök. Kom igen då. Ja, där ser vi. Kanske tog lite tid att starta upp de nya också då bakom. Men där ser man att det liksom lastbalanseras vilken som tar hand om requesten. Och det spelar liksom ingen roll vilken instans som gör det. Så det var mitt lilla demo. Och det gick ju hyfsat bra. Jag har bloggat en hel del om både DevOps, microservices, FAS. Lite visa hur man kan experimentera med FAS själv. Och även containrar på sajid.se-blogg. Och hela källkoden för mitt demo finns på mitt GitHub-repo.